Samtidigt med Nobelfestligheterna i Stockholm utdelades Nobels fredspris i Oslo. Festligheterna är förlagda till universitetets aula, dit bland annat kung Håkon anländer. Den amerikanske generalen George Marshall tilldelades årets fredspris. Den norska Nobelkommitténs ordförande Gunnar Jahn överlämnade priset åt general Marshall. Fra galleriet kaster tre unge kommunister ned flyveblad. I have the honor. Communists. I have the great honor to hand over to you the insignia of the Nobel Peace Prize, the diploma, and the gold medal.